Igor, Ja. hur känns det? Det känns som köttbullar. Så köttbullar. Köttbullar. Får vi se lite hoppande nu då? Det är inte mycket som hoppar mer än... Kom hit mot mig. Du kan inte höra mig själv, gubben. Det är omöjligt. Jag kan hålla det är ingen fara. Bara jag måste vara beredd. Oh my god, det här är... Det är skitobehagligt att gå i dem. Shishmish. Oh, shishmish. Det är så jävla jobbigt att gå i dem. Vad är det som gör att det är jobbigt att gå i dem? Man känner inte när man lyfter. Men jag spände ju inte det så. Som han har gjort. Nu är de fast i varandra. Man känner sig som kossa. Precis så. Jag känner mig som inte, jag kan inte gå än. Ja, som en jävla... Som en klump. Som en kossa. Precis. Men man måste kunna fixa det. Kom du in där under? Du ja. Så du går själv. Det är grymt. Alltså, är jag den där som tycker det påminner om get? När man har såna. Som en get, ja. Ja, när man kollar på det och sen går så. Just de här hästmänniskorna. Ja. De. Ja, precis. Det är så jag känner. Ja. Jag måste ha det. Ja, kom. Du var hoppa. Så vill du hålla mig. Du har redan gått ner 5 kilo nu. Nej, det har inte med fötterna. Aj, fy fan. Jag skulle göra det jävla ont. Fuck alltså, det är helt jävla... Hej Jasmina, hej Madde. Här kommer vi. Här har vi. Vi har gått igenom mig, min dotter och nu är det Igor. Precis. Och giraffen jag är den som tyckte det var det värsta. Jag hade mest problem. Det är så sick. Igor är en naturbegåvning här. Ja, Hoppas som en liten studsboll. Igor är som en liten katt. Tong. Hur ska du komma ner, Igor? Hoppa inte in i tvn nu. Fråga samma fråga. Nu, jag har inget att hålla med. Nej, så du får låta mig komma förbi dig. Ska jag komma förbi dig, Igor? Ja. Ja, Är det Elka i stan? Ja. kan du? Ja. Varför det? Nej, jag vet inte. Ja, det är bra, men du vet alltså, det krävs mycket... Det krävs mycket. Ska du hålla mina armar eller vad du vill på dem? Vänta, men det här... Bara, När man är själv, det är skitsvårt att hitta balans. Ja. Det tar tid. Det är inte som vi såg på YouTube. 10 minuter. Nej, omöjligt. Vi har stått in 2 timmar för fan. Jag kände inte det här. Det var där jag fick inte upp min fot. Jag kunde inte lyfta det. Jag kände ingenting. Men du vet, det måste vara så tajt som möjligt om man ska ha skor på sig för det är jävla obekvämt. Och så plus det här med knä. Kolla den här balansen. Om du lyfter, kolla. Eftersom du ser att de står så jävla konstigt. Ja. Så du kan inte stå rakt som på dina ben. Utan du måste hitta någon jävla balans. Kolla. Sån halvböjda ben, va? Typ här. Ja, det är som när du hoppar på riktigt. Du hoppar inte med raka ben. Ups. Vi är så grymma. Vi gör detta vid det mest dumma stället. Ja, inomhus med... Inomhus och vid glasmonter. Men du vet vad man ska kunna göra efter 2 veckor? Hoppa in i glasmontern. Ping! Ett skutt till Lund centrum. Man ska kunna hoppa. Du ser, vi gör det framför glasskåpet. Inte på något säkert ställe vid sandsäcken. Nej, vi gör det vid glasskåpet. Det här är vad vi kallar extremsport. Men, gubbe, är det för oss? Nej. Är du säker? Det är bara märkligt. Det är inte... Kolla här också. Är du säker det är inte för oss? Ja, det är säkert. Det är sån i träd. Så är det borta. Okej. Ja, du provar vi går vidare själv. Igor är modig. Ja. Allt vad jag inte var. Jag bajsar på mig för fan. Gubbe, det här är skoj. Men man måste gå så här. Innan man lär sig. Jag är säker på allt sånt här. Jag lär mig sånt att det inte tar 100 år. Tänk att vi måste visa. Men jag tror Igor kommer bli läraren för du är grym på detta. Igor kommer vara läraren. Tänder du köket? Det är tänt. Är det? I taket? Ja, vad var det så? Tack, nu ser jag någonting. Så. Ja. Det här, vad skulle du göra? Ska jag komma? Va? Ja, det är kompis.
Jag bara funderar på... Båda ska de ut. Det är glasskivan här. Fan, det kommer... Just det. Ursäkta mig. Det räcker. Så jag kommer in framför dig. Alltså det är risk. Det är fan grym, Igor. Det känns, Laszlo, fast jag vågar inte. Det känns som att man kan verkligen, om du hittar balans Ja. och om du gör så ordentligt. Det känns som att du kan hoppa skithögt. Ja, det kan du. Men det visst, det är de som gör volter i dem och sånt. Ja. Kolla så mycket de är böjda, va? Ja. Så det finns plats som de böjer sig helt, tror det. Sen skjuter de upp dig i rymden. Ja? Sen skjuter de iväg den. Upp i luften. Men det är inte lätt. Det kan jag lova dig, kompis. Men det går mycket bättre för dig än för mig. Ja. När jag har väggarna. Det går bra, men sen ska det bli kaos. Hur kommer ner? Hur kommer du ner? Ja, precis, det är det jag funderar. Jag bara slänger mig på sängen. Eller vad gör du, Laszlo? Nej, jag tar dig. Vi räddar möblerna och fångar dig. Eller så sätter du på stolen här nere Rebecka var. Det är lite långt ner kanske. Ja, men så får du längre ner. Får jag se på hoppning nu, Igor? Skojar jag? Hoppa. Nej, han kommer sätta sig på möbeln. Tju, ljudeffekt. Men, vänta. Att du babblar. Du Laszlo, om jag trillar, det blir hemskt. Men hur känns det annars? Det känns som man kan hoppa som fan. Men känns det som du kan bli stadig på dem? Ja, lite träning så ja. Ja, för du är rätt duktig. Inte lite mycket träning. Du är jävligt grym på det. När jag var liten, jag hade såna, du vet, som man går med. Det där Stultor. som kom tillbaks. Ja, nej. Du vet såna stolar. Ja, stultor. Ja, såna Stultor på svenska. så jag kunde springa med dem. Ja, nej, det kan Men de här har ingenting att hålla, kompis. Det här är bara på ben. Ja. Det blir som ett par extra ben. Man måste lära sig gå med dem. Nya ben. Ja? Nya ben. Ja. Kolla, alltså jag lovar. Laszlo, om du eller jag med hela vår vikt hoppar så. Och jag lovar att vi hamnar 1 meter upp. Minst. Vi hamnar på månen. Den kommer komma så här högt minst. Ja, det kommer den säkert. Nej, det kommer mycket högre. När vi väl har kommit in. Jo, det känns bra. Men det räcker för första gången. Ja. Ska du in? Soffan ska du ta här. Vad vill du? Eller ska Kan vi man bara sitta ner på här eller? Jag gick ner här, ja. Kan man sitta här på den? Jag gick ner här på knäna.